Då dags reagering och till. Ja, vi är här igen, ja. I mitt lilla kik. Ny dag, samma hetta, samma värme. Ja, du. Ja. Samma kläder. Nej. Du har samma snuskigt tvättat. Varmt det här med. Ja, verkligen. Det vi ska göra idag, jag hoppas ni tyckte om den förra videon. Det är självklart att vi spelar in den samma dag, så att jag har inte sett responsen liksom. Men jag hoppas tyckte att det var kul. Och det vi ska kolla på idag är förmodligen en video som är ännu bättre. Det är David Luiz som gör bort sig. Och det är som Chelsea supporter är kul att se. Väldigt kul att se. Men det är alltså så här, episka misstag i fotboll. Det är faktiskt part 2 det här. Vill ni se part 1 så skriv i kommentarerna. Och vi kör det här. Så du reagerar alltså på part 2 innan part 1. Exakt. Så kan man också göra. Vi går åt andra hållet. Men det är så här, om ni tycker det är kul så vet ni lämna en like. Och du ska bestämma hur många likes. Ja, det blir 19 481 likes. Som han har här, ja. Fin kill. Vi kan gå in och kolla här. Kan vi få 3002 likes så blir både jag och Jonkan jättenöjd. 3002, det var, ja. Den är sjuk. Men ja, men det fixar ni. Om ni trycker like redan nu så löser vi det. Mm, det blir. Ja. Bra. Och så får ni givetvis inte glömma att prenumerera på Jonkans kanal för att bli uppdaterad när sånt här sköj släpps. Mm. Vi ska alltså reagera här nu på när David Luiz bland annat gör bort sig som man brukar göra. Kolla här, och sen är våran kompis också. Sen 31 official. Ja, det är fina videos där. Fin kille. Vi börjar bara. För det är varmt här inne. Vi gör så här, vi tar ner den där också. Så. Nu kör vi. Epic mistake i fotboll. Mistakes borde vara ett S, borde vara uppe. Bang! David. Aha! Han blir inbjuden. Ah, vänta, detta var nu nyligen. Exakt, det är mot City. Alltså, vänta, jag måste säga någonting här nu. Ja. Om vi kollar på detta nu igen. Alltså, om man tänker på det, nu var detta inte med flit, givetvis. Men... det är ju faktiskt svårare att få den sådär. Att få den till att styras på utsida lår så att det blir typ en pass till Sterling. Ja, ja. Än att faktiskt få den på sig helt. Det borde vara lättare att få in den in i banan, ja, än ut i banan. Ja. Ja. Han gör bort sig. Ja, det ska vara inte något kolossalt. Det här är, ja, det är jättedåligt. Ja. Och vi är inte färdiga där, han gör bort sig ännu mer. Nej! Ja, men... sen å andra sidan, visst, han missar straff, men hur många straffar sätter han inte? Exakt. Så ja, att det är liksom, ja. Här då. Ja, den minns man. Ja, ah, det är så illa. Det är så illa. Ah, nej, det är Morata. Är det Morata? Nej, det är Torres. Vad gör han? Förlåt, det är Torres. Vad gör han? Hur kan han missa den här? Utanför mål. Nej. Torres. Pajas. Alltså. Två chanser med. Alltså. Nu, ja, visst, där, nu kommer här kommer det straff. Samma match. Straff och rött kort. Alltså, ah, alltså. Det är en meme alltså. Nej. Ja, ah, det där är bara otur alltså. Vem var det som... Nej. Är det han igen? Här då, Benteke, nej, vem fan är det? Firmino, aj, vad du, Sturridge va? Sturridge kanske jag. Eller? Jag vet inte vem det är. Kolla, han kan passa ut den. Han vill låta det passa alltså. Oj, vad så jag hade blivit där alltså. Herregud alltså. Ja, det här minns vi. Det här minns vi. Valdes eller? Ja. Aj. Ja, det är nice. Angel. Man blir påminn om såna här gamla klipp. Nej, vad... Amen. Aj, vad klumpigt. Är det Carragher? Eller vet du han? Ja, det är det. Asså. Nej. Aj. Amen. Gerard. Vad är det? Wow! Shit. Ja, du. Sidi... Sidan. Nej. Det får inte ske, asså. Vad händer nu då? Vad... vänta, jag missade den här. Han vill ha frisparken. Ja. Det är Turan. Kastar den mot... rött på den. Aj. Amen. Nani. Ja, exakt. Det var kompare som fuckade upp. Missa. Nej. Nu då. Oh. Welbeck alltså. Champions League.
Nej. Det gick mitt på. Misstimade totalt. Vilken flopp. Ja, Arsenal nu då. Är det Bentner? Ja, det är ju inte bra där. Missa, men det är ju inget bra skott där heller liksom. Niklas Totte. Nej, ja. Vem är det? Mathieu. Ja, exakt. Han missar. Eller? Nej, det gör målet. Det är målaktens misstag. Ja. Ja, men vad... Ja, vad grymt. Det där var riktigt fult. Ja, men... Vem var det där, va? Alltså... Leno, det är Leno. Oh my god. Ja, men gör bort sig. Okay. Över. Nej. Så klumpigt. Oj. Nej, amen. Walcott. Amen. Nej. Ja, det är bara massa fails alltså. Ja. Nej men. Daily Blind, vad gör han? Du måste ju skratta där alltså, så är det ju. Nej. Tur. Form. Sån tur med sig med. Ass. Åh, vilket friläge. Nej, jag får inte brinna. Ja, är det Robinho? Nej. Jo, det tror jag. Ja, men alltså, det är så många bra lägen, det är helt sjukt. Vad var det då? Sturridge. Ja, nej. Men... Det där borde han... Det var två misstag. Ja. Amen. Courtois, vad gör han? Nej, ja, det var Varane som kommer att fucka. Ja. Ja, det var Varans. Han tog med handen. Jäklar, vilken räddning. Jävla legend alltså. Jätteosportsligt dock. Mm. Åh, snyggt. Vad är filen med det egentligen? Var ju tappat. Han ville passen. Just det. Han kan ju se vilket passningsmöjlighet. Ja. Och man är blivit så lack efter det. Ja. Och utbytt. Mm. James. Rashford brände den. Aj. Marcus. Ja, det är bra. Nej, alltså det är så många. Så det händer ju alla. Just det, han har ju stått i City. Vad var det? Hazard? Ja. Fy fan. Nej, ni... Berbatov, var det? Kepa. Men så ful kille. Alltså. Och så bränner Aguero den med. Vem var det? Neymar. Aj. Vad fan var det? Ja. Det är inte sån fail, men det är jävlar vad långt bort. Ja. Han borde ju få dem på mål i alla fall. Nu är det lite utfyllnad, känner jag här. Är det don't slip now, eller? Mm, det måste det vara. Don't fucking slip now. Nej. Vad var det? Ful kille. Inbytt och så blir han utskickad. Ja. Helt rätt. Det är helt rätt. Ja, just det. Va? Just det. Det var i VM. Vad hände då? Han slår henne i ryggen i Kroatien. Åh, vad fult. Kolla. Aj. Och det är ju han... Vad heter det? Sonja. Mm. Just det, jag kommer ihåg den här. Vet du vad det är? Nej. Han som är nu bakom i Bournemouth. Ja. Han skriker på bollen typ så här, släpp den typ så här, som om de är i samma lag. Ja. Det är det han gör. Kolla, Chabola i, eller vad heter, Chaloba i, han släpper i bollen. Ja. Så han blir sur. Ja. Han skulle vara medspelare. Det är så jävla smart gjort. Ja. Taktiskt.
Nej, ah! Just det här har man sett alltså. Det blir inte mål va? Nej, jag tror inte det. Den är läskig alltså. Ja, detta är det värsta jag sett. Jag fattar inte vad han tänkte då. Han tänkte ju inte. Plojmatch. Var det en uppvisningsmatch eller? Det var träningsmatch. Nej. Vad gör han? Cahill, va? Nu då? Oh! Älskar Mustafi. Jag fattar ju varför Arsenal-supportarna klagar på. Just det, just. Så kommer David också. Klart det är David. Oh! Just det, visste, jävlar! Det minns jag också, ja. Alltså, vilken king. Mm. Yes. Vi ska väl den där, du. Ramos gjorde bort sig. Men gjorde målet? Det var väl han, William José, var i Sociedad. Ja. Ah, det sker alltså. Den får han ta på sig. Mitt emellan. Alltså, han är, det sker är så bra, men ibland gör han bort sig alltså. Mm. Om någon målvakt. Åh, vad han drar! David Luiz är så ful. Åh, vad han drar! Han är så ful. Åh, nu... Jag menar så. Pukki. Åh. Timo. Fan vad nice. Mot City också. Otamendi. Ah, vad gör han? Han menar. Målvakten ska ju gå ut där. Ja. Vilket konstigt mål. David Luiz igen. Snyggt. Ah! Han missade den. Snyggt, det var det han sa. Ah, vad dumt. Ah, jag minns det. Ah. Morata. Fin kille. Typ vad lång vi är ju. Lemar. Mot Juventus också. Jäklar. Ah. Det var ju självmål. Vad fan det var. Han kom ju där glidandes. Nej, det var inte självmål. Var inte De Ligt kom glidandes? Ja. Där. Ja, jo, det ja. Var det. Ja. Vad är det här nu då? Åh, Arsenal. Ah. Den där minns jag såg jag faktiskt också. Ja, den där är inte bra. Det är PP. Aj. Ja, det var så vi. Den där var bra. Ja. Jag tyckte det var bättre än förra faktiskt. Och så där. Men det är tur att man inte spelar fotboll själv. Många av dessa situationerna var ju betydligt... Alltså det är svårare att missa än att faktiskt göra mål. Ja. Men alltså sen är det ju klart att de har ju klippt lite. Alltså någon gång i karriären så kommer ju man fejla enormt alltså. Ja, jag fattar många matcher. Men att vara och heta David Luiz... Och det sker gång på gång. Ja. Är han en bra fotbollsspelare? Inte längre. Nej. Han var bra. Avdankad. Mm. Han finns inte. Nej. Så Arsenal, ni behåller honom. Ja. Ni har Mustafi och ni har David Luiz. Mm. Det blir. Det blir. Och ja, om du tyckte att videon var bra. Det är sjukt varmt här inne. Ja. Det är verkligen skoja, så. Så ni får lämna like så att vi blir nöjda och glada. Exakt. Så syns vi nästa. Ni är maskiner. Ni får jo, så vi. Bra. Så gilla. Puss på er. Hej då.